Okej, nu ska vi flambera. Först i min sprit. Eller ja, whisky då. Och en tändsticka. Okej. Kort tiden brann. Nej, jag fick inte det mycket bättre förut. Så det får bli mycket bättre när jag inte filmar. Denna scenskräck. Nu. Det är bra att jag bara Mm. Det är bara för att jag filmar. Hej våra fans. Att det blir för mycket. Ja, som förra gången då var det också för mycket. Satan. Ta en till. Okej, en till. Håll i då. Vill det inte alls. Då är det slut. Typ ett whisky. Häller vi på lite mer. Nu är det säkert. Slottat den sitt i även. En ny. Fan. Nu! Ja. Det är så. Nu, kolla, kolla. Det brinner nu. Tog sin lilla tid bara. Kolla in. Flammerat är gott. Nu brann det ju hur mycket som helst. Så roligt, mamma. Jättekul. Skatta dem. Precis, skatta dem. Ja. Nu slappnar det. Så, nu är vi flamberat. Duktig du, mamma? Ja. Ja.